Hej, jag heter Per Mutsell, är lösningsarkitekt och arbetar för Inera, bland annat med en tjänst som heter personuppgiftstjänsten. Det är en gemensam tjänst för vård- och omsorgssektorn som hanterar både grundläggande personuppgifter som namn- och adressuppgifter, födelsedata, kön och sådant som vi är vana vid från befolkningsregistret. Men också kontaktvägar till patienterna så man kan nå dem till exempel via sms-aviseringar. Dessutom klarar den av att hantera det här även om individen inte har ett svenskt personnummer. Då får man ett reserv-ID istället. Och vi kommer tillbaka till det. Men man kan fråga sig, varför behövs en gemensam personuppgiftstjänst överhuvudtaget? Ja, idag finns de här uppgifterna i stort sett alla vårdinformationssystem. Men det skapas olika öar och olika versioner av de här uppgifterna. Det finns ingen gemensam källa idag för patientens kontaktuppgifter till exempel. Och reservnummerlösningarna är olika i olika landsting och regioner och samverkar inte med varandra. Det finns också ett stort antal tjänster som gör ungefär samma sak, fast med olika teknik. Vilket ger en totalt sett hög kostnad och komplexitet. Och därmed blir det också svårt att få en gemensam hantering av individer utan svenskt personnummer, alltså reservidentiteter. Och det saknas som sagt en gemensam källa för kontaktvägarna också. De här tjänsterna hanterar idag endast en delmängd av befolkningen, så att hela hanteringen är ganska suboptimerad. Målbilden är istället en gemensam tjänst som konsoliderar och ger en gemensam källa för både personuppgifter, kontaktvägar och individer som enbart har reservidentiteter. Och dessutom tjänster som gör att vi kan hantera de här individerna med reservidentiteter. Vi får också ett bättre resursutnyttjande. Tjänsten hanterar hela befolkningen, men man ser även ett tydligt personuppgiftsansvar för respektive del. Det går också att göra ett stegvis införande, till exempel att man konsoliderar ett antal personuppgiftstjänster inom en region och ansluter den tjänsten för att senare gå mot målbilden. Om vi tittar på arkitekturen för tjänsten så står den på 3 ben. Och det här att vi samlar de här uppgifterna som identifierar individen, det följer också internationella mönster från IOE, PIX-profilen till exempel. Eller HL7 FHIR som hanterar patientdata också naturligtvis. Förutom att tjänsten har alla uppgifter som befolkningsregistret har, alltså Skatteverket, så får vi en källa som också hanterar uppgifterna för personer utan svenskt personnummer. Så vi får alla accepterade identiteter för individerna. Reserv-ID-delen hanterar dels uttag av nationella reserv-ID på ett gemensamt format. Det här blir enhetligt. Vi kan här registrera ute i vården uppgifter, till exempel födelsedata, adress, kön och så vidare som kan användas i vårdsystemet. Och inte minst viktigt så får man funktioner för att återsöka de här individerna så att man vid återbesök eller när man kommer till en annan vårdinrättning kan hitta tillbaka till samma vårddokumentation. När man konstaterar att den här personen har fått flera identiteter, till exempel både reserv-ID och har ett svenskt personnummer, då kan man koppla detta i den nationella tjänsten så att det blir tillgängligt för alla vårdsystem. Man ser att det här faktiskt är samma individ, vilket ger stöd för att koppla ihop journaldelar till exempel. Det tredje benet är en gemensam källa för patientens kontaktuppgifter. Här kan man också hantera hur man vill använda dem. Jag vill bli aviserad på sms när det kommer en kallelse till exempel. Och det är primärt telefon, mobiltelefon, e-posten, men också kontaktpersoner som kan vara närmast anhöriga som man kan behöva kontakta. Om vi tittar på samverkansarkitekturen så bygger den på en gemensam nationell tjänsteproducent. Ovanpå det finns det ett antal nationella tjänstekontrakt som hanterar uppdatering, uppslag, sökfunktioner
uttag av större sökmaterial som kan vara bra att ha vid kallelser eller screeningar. Och vi har också en funktion för att avisera ut förändringar till exempel en regional personuppgiftstjänst. Och den funktionen speglar Skatteverkets funktion från navet. Det är väldigt viktigt att den här tjänsten har högsta möjliga tillgänglighet. Då är det så många system som är beroende av den. Och även aktualiteten måste vara väldigt hög. Så vi har den högsta som går att få ifrån Skatteverket så fort det ändras i befolkningsregistret. Och skulle det vara så att man slår på en nyfödd person som precis har fått ett personnummer och kanske inte hunnit avisera sen, så kommer den gå till Skatteverket och hämta den informationen också. Individen får här en möjlighet att själv hantera och se vilka kontaktuppgifter som vården har om en. Det här kommer man kunna göra via 1177 Vårdguiden. Man kan också ställa in hur man vill att de ska användas, till exempel att man vill bli aviserad via e-post. Av särskilt vikt är också skyddet förstås av personuppgifterna. Och vi har fall där individer får sekretessmarkering hos Skatteverket. Då kommer den här tjänsten att omedelbart slå till ett filter som gör att enbart grundläggande data kommer ut. Ingen adressuppgift och så vidare kommer ut om de här individerna och inga kontaktuppgifter heller. För vård och omsorgen och professionen blir ju den stora fördelen att vi har en och samma bild av individens uppgifter, såväl personuppgifter som kontaktuppgifter. Och att man kan hitta tillbaka till individer utan svenskt personnummer. Mera information om personuppgiftstjänsten hittar du på inera.se och rivtia.se.